här videon tänkte jag visa vad jag köpte i Ullared. Så ja, jag börjar väl helt enkelt att visa. Kan jag visa. Jag köpte ett nytt shampoo. Jag vet inte om det är bra. Om ni har testat detta och tycker att det är bra eller inte bra, så kan ni väl vara snälla och kommentera vad ni tycker om det och så. Kostar 119 kronor. Sen så var jag på ridavdelningen, eller djuravdelningen. Och köpte jag den här snygga hjälmen. Den är jättesnygg. Jag vet inte om ni ser att den glittrar. Men, ja. Jätteglad för den. 299 kostar den. Så... Sen hittar jag ridvantar. De är inte jättevarma, men de funkar. Jag ska köpa varmvantar sen när jag kommer till Högs. Sen så köpte jag chaps. Snygga chaps köpte jag. Med snygga, jag vet inte om ni ser, men diamanter. 99 kronor gav jag för de här. Så också ett riktigt bra fynd. Sen köpte jag tarmbyxor till mig. Det är väl inget märkvärdigt så, men byxor i alla fall. Tarmbyxor. Så jag inte fryser när jag är i stallet eller ute och går en runda eller sånt. Så köpte jag mig en ny plånbok. Den är så snygg. Så jag har gjort så man kan ha, det är som mina pengar handlar ut, men man kan ha mobilen här i. Här. Och pengarna här vi ser. Så. Ja. Den kostade 150 tror jag det var den kostade. Så det var också billigt och bra. Och sen här bak kan man ha mynten då om man vill. Det var det. Så köpte jag den här body lotion. Ekologisk. Sen ska vi kunna använda den. Det känns lite parfymämnen. Så köpte jag massageolja. En doft av lime och grape. Men det luktar lite citron nästan över den. Men, ja. Det var dem. Sen köpte jag även, alltså nu visar jag allt jag köpte. Så att, ja. Jag köpte sån här till vår tvålpump. Den är jättebra den tvålpumpen. Jag rekommenderar den verkligen. Sen köpte jag mig en ny väska. En snygg ny väska köpte jag mig. Det var faktiskt min väninna som var med och min extra syra Hedda som valde den här åt mig. Tycker ni att den är snygg så kan ni väl kommentera det. Eller om ni inte tycker det. Det är kul att höra så vad ni också tycker. Men den kostade inte heller mycket. Den kostade 150 också. Så ja, jag tycker den var fin. Så köpte jag såna här doft. Nu ska vi se, ska jag öppna lite. Det här luktar, alltså svårt att förklara doften, men i alla fall sådana man har i hemmet om man vill ska lukta lite gott, så bara öppnar man lite granna så här. Luktar typ killparfym, alltså det är så svårt att förklara doften på den, men ja. Den doftar gott i alla fall helt enkelt. Den här gröna.
Den luktar så här mintigt. Den luktar nästan, alltså... Nej, jag kan inte ens läsa vad som står på den, men den luktar typ... Den luktar så här mintigt, så här, väldigt fräscht. Så de köpte jag. Sen fick jag två stycken julklappar. Från min extra-sera. Jag blir jätteglad för. Tack återigen syrran. Jag fick så här till Kalla. Eller till Kalla fick jag. Så här som man sätter på hennes ben som syns. 2 stycken reflexer. Sen fick jag en, om man förklarar det. Det är en högtalare. Och så har man batteri här i då. Så slår man på den här. Här borta, här. Så sätter man in mobilerna. Tyvärr så var min mobil för stor. Men jag kan ju fortfarande använda den här hemma och lyssna på musik. Och den funkar jättebra. Så jag kan också rekommendera den. Det var inte alls dyr heller på. Jag tror den kostar 50 kronor. Så att en häftig grej att ge bort som 40% eller ja. Mer. Jo. Nu köpte jag mikropopcorn. Jättebilligt. Typ 12-13 kronor styck. Så jättebilligt. Sen måste jag bara visa. Alltså jag vet inte, men har ni inte smakat den här glassen? Köp den. Men den finns bara i Ullared. Tyvärr. Men den ska ni inte Ullared någonting, köp den. Alltså den är jättegod. Jag ska visa vilka smaker jag köpte. Det finns hallon, blåbär. Var det någon mer smak? Jag kommer inte ihåg, men det är i alla fall blåbär. Och hallon finns det också, vet jag. Så kanske det finns någon mer, men jag kommer inte ihåg alla nu. Men jag tog i alla fall vindruvor. Två stycken såna här med smak av typ exotiskt eller hur man ska säga. Alltså, ja, det blandade frukter så. Den är jättegod. Jag köpte 2 av den för att jag missar på verkligen älskar den. Det är smak förresten av apelsin, äppel tror jag det är, och passionsfrukt. Och jag vet faktiskt inte riktigt exakt vad allting är. Det är nog melon tror jag. Och så kanske det är klämt. Jag vet inte exakt vad alla smakerna är, men den är jättegod. Och sen en jordgubb. Det var de jag köpte. Det är mina favoriter. Fast jag har aldrig smakat vindruvor. Men de här ska in i frysen sen nu. Så då blir de isglass. Som inte är isglass nu, utan de kommer bli när de åker in i frysen. Vad köpte jag mer sen? Sen köpte jag bröd. Men det behöver jag inte visa. Sen köpte jag även en choklad. Som är jättegod. Den är verkligen supergod. Jo. Jag köpte en jacka. Vänta lite. Jag måste visa min snygga ridjacka ju. Det är typ det bästa köpet ju. Och jag måste hämta mina ridbyxor nu. Jag kom på mycket nu. Jag handlar mycket också faktiskt. Jag kan ta på mig och visa mig hur den ser ut på mig. Man ser det bättre när jag har det på mig hur det ser ut. Den är så snygg alltså. Jag är så glad för den. Den kostade 349 tror jag. Och det är inte så farligt för mycket. Tycker inte jag i alla fall. Sen är det olika vad man handlar för. Men så ser det på mig i alla fall. Den är jättesnygg. Ja, men det var min jacka det. Jag måste stänga den där kanske. Och där med. Så. Det var min jacka det i alla fall. Jag ska bara gå och hämta ridbyxorna. Vänta så kommer jag.
nu kommer jag tillbaka. Stressigt. Så. Nu är de ju lite använda. Jag hade dem idag. Men, ja. Ridbyxor. Yay! Vanliga ridbyxor bara så. 179 tror jag de kostade. Jag vill återigen tacka så mycket till alla som tittar på min kanal. Och det här är ju någonting jag kommer fortsätta med. Så att vill ni att jag ska göra något speciellt eller om ni har frågor till mig eller någonting sånt. För jag tänkte göra en video där jag svarar på lite frågor och sånt. Så att skriv och ställ lite frågor vad ni undrar över. Men återigen, tack så jättemycket för att ni vill titta på min kanal och så. Men det var allt för den här gången. Nu lägger jag upp 2 videor ju, så att jag får se imorgon om det kommer någonting eller om det inte kommer någonting. Ja, ni märker det imorgon. Annars så får ni ha ett himla bra nyår i förskott eller så, eller vad man ska säga. Men ni märker imorgon om det kommer någon mer video. Så att jag kanske lägger in om jag önskar gott nytt år eller något sånt där. Men puss på er alla så länge. Hej då!